Hallå mina vänner, det är alltid fett bra med er. Med mig är det sjukt bra. Och idag alltså, idag är en stor dag i det 72. Vi har fått så mycket nytt. Vi har dels flera nya bilar, vi har ny neonvecka, vi har ny summit. Alltså vi har massa nytt vi ska checka in idag, som är askul. Jag är taggad, vi hade 70-tals vecka senast. Och nu så har vi neon och 80-tals vecka med nya bilar och sånt. Sen är jag också nyfiken, vi kommer få reda på vad det är för någonting när driftveckan. Det kommer en driftvecka om typ 2 veckor tror jag. Vi kommer få reda på vad det är för innehåll och så här, vad för bilar och sånt vi kommer vinna då. Så att jag är nyfiken, alltså. Jag är så nyfiken. Men jag ska ta och rigga upp allting. Jag ska ta och fixa till skrivbordet, tända alla lampor och sen käka lite frulla. Så jag ska käka lite frulle, köra lite D-vitamin alltså. Ni vet hur det funkar. Jag är så taggad, det skulle bli så kul. Alltså vad? Nej vad sjukt, kolla. Vi har Flash 80s Live Summit. Vi har Summit Bundle. Wow, det är alla nya bilar den eller? This week in the crew 2 Miami Ride, new content. Åh, oh, vi har fått ett nytt race eller? Kawasaki Light Rider tillbaks. Alltså, vad är det som händer? Det är ju maxat. De har slagit på stort den här gången. Det var soft. Okej, jag hoppas vi fortfarande ligger på Platinum i summiten. Jag är lite tveksam för att vara ärlig. Alltså, vi låg på typ 1500 förut. Så att det borde vara rätt lugnt. Jag skulle kolla att det går. Jag glömde göra det när jag körde med ratten. Det var askul att köra med ratten. Jag gillar verkligen. Vi får göra det snart igen. Men det var många som också kommenterade en massa olika hjälpgrejer jag kunde göra med bromsarna. För jag hade problem med bromsen. Vissa sa att det är en liten metall eller så här plastplupp som typ sitter i själva bromsen man kan ta bort. Och andra sa att man kan ändra det i mjukvaran på Logitech-appen. Så vi får se alltså. Jag får hitta någon lösning. Alltså den funkar bra den här ratten. Men det är mycket tekniskt strul med den. Alltså det är alltid någonting. Alltid något tekniskt strul med den här ratten. Alltså jag lovar. Det är så drygt. Vi får se hur det ligger till med Item-shoppen också. Ifall de släppt mycket nice grejer eller hur ligger till med allt det. Förhoppningsvis så... Alltså ja och nej. Vi kommer ju bränna alla våra... Oh, kolla, ner bilen. Det här är ju Knight Rider, en gammal Pontiac, eller hur? När den är från 82. Available in bundle. 187 000 kostar det för att bara köpa den. Alltså, där är ju Knight Rider-bilen, alltså. För som inte vet, fanns en gammal serie med David Hasselhoff. Typ så här, 80-talet, eller hur? Måste vara där någonstans. Jag tror sent 80. Och den, då hade de en sån här, bilen såg ut så här. Och så hade den en liten sån här liten röd LED-ramp där framme som så här blinkade sådär. Och så hette en kit som var, det var så här, bilen snackade, det var en sån här James Bond-bil. Alltså den pratade med David Hasselhoff, det var så här agentbilen. Den var asfet, alltså en riktigt så här iconic car. De har släppt den i GTA, den finns överallt. Jag kommer ihåg, de gjorde någon sån här ny version av den serien när jag var liten. Alltså typ så här 10 år gammal när jag såg den. Då var den nice. Nu när jag tittar tillbaka på den nya versionen, man bara wow, det sög. Har vi Platinum eller inte? Ja, vi har Platinum. Okej, jag tror vi ligger på typ gränserna. Så jag är nyfiken vad vi hamnar på för plats. Ja, jag gillar 2800. Oh, det där var inte vilket till övers. Alltså 2800 kom vi på. Okej, vi har Legendary Parts Booster till Demolition Derby. Det är grymt. Och sen Dodge Challenger RT. Driverbilen och sen Fast Wagon. All right. Och så fick vi 189 000 bucks för att vi redan hade... Just vi hade redan Dodge. Så fick vi de pengarna. Kolla, nej, vänta, va? Kolla, Drifters. Det är den alltså. Kuroi Kumo typ. Men ser ni bilden på bilen? Drifters alltså. Nej vad nice. Det är... Legendary Parts Hypercar. Det är ju den här Mitsubishi Evo. Så alltså, den typ buggade in i spelet. Alltså vi såg den här bilen i bilhandlaren i typ somras. Alltså typ så här, i juni såg vi den. Och man kunde så här provköra. Men man kunde inte köpa när det stod ingenting. Och så här buggad bil. Det är den alltså. Det är det som är driftingveckan. All right. Och sen nästa vecka här har vi ingen nya bilar nästa vecka verkar som. Utan det är Plymouthen som man kan vinna. Den kommer bli kämpig. Folk kommer kriga för den alltså. Okej, det här är soft. Alltså det här är soft. Så vi kollar in itemshoppen. För jag antar... Hur funkar det med neonbilen? Är det en bil man köper eller? En mille. Okej, det är en bil man köper. Eller hur? Okej, här är det jag testar också. Det är Street Race. Jag vet inte, det hade varit nice att ha en hypercar. Nej, Street Race är bra. Okej, vi får i alla fall Ferrari Testarossa. Street Race-bil. 428 hästar. Tidslös design på den där. Alltså, riktigt tidslös design. Och sen har vi nya DeLorean. Åh, nice. 63 i rating. Okej, från 81 alltså. Där är tillbaka till framtiden-bilen. Det är därifrån den kände, eller hur? Flygande bilen i GTA. Alltså. Så fort man ser en sån här så kommer en missil rätt i facet. Den är fet. Och sen så har vi Porsche Raid får vi också med. Och vi får nya Pontiac. Så vi får alla tre bilar för en mille. Eller alla tre nya bilar plus Ferrari som vi redan har. Och spelets billigaste bil. Det här är ju spelets billigaste bil, no joke. Den var svinbillig, typ såhär 5 000 något.
Åh, oh, vad är det här? Vanity pack? Oh. Nej, va? Va? Wow! Och så nej, va? Det här är asoft! Nej, va? Och vad är det här då? Purple Bushimura tire. Ja, de kommer inte köra. Men lila smoken var ju snygg. Nej, det här var ju start. Vad är det här? V for Valentine smoke. Är den här? Den här måste vara ny, eller hur? Den matchar ju temat med 80-talsveckan ju. Wow! Vi har också Mercedes Addict. Vi måste ha nya matchor. Vi har Touring Car också, en gammal gammal måsvinge liknande. All right, och sen i Vanity Shoppen. Okay, det var inte så mycket här, utan det var med sina banden alltså. Så att den nya är Pink Print Tire. Okay, de var ju rätt snygga. Och sen, ey, det är Thanos. Thanos Infinity Smoke. Den där är bra alltså. Och sen gröna, okej, okay, det är bra item shop. Det är bara att vi har allt redan. Alltså vi har både Prismatic Green Tire och sen Green Underglow. Borde vi köpa Infinity Smoke if vi ska göra en Thanos-bil någon gång eller? Det hade ju varit roligt. Full lila bil med Infinity Smoke och någon skev tuta liksom. Och sen Pink Print Tire, köper den också. Okej, så att item shoppen, den är okej okay om man inte har... Alltså Prismatic Green Tire och grön nitro, eller grönt neon är feta. Men alltså det bästa är det här Vanity Packet. Nej, det var ju brutalt. V for Valentine Smoke. Wow, det är asoft! Jag gillar den där. 50 000 crew credits dock. Gött snack är det. Och så Light Rider Bundled Owned. All right. Jag såg inte vart vart den nya neonbilen är dock. För den här DeLorean, den kommer dels tillbaka till framtiden bilen, den här. Men sen så kommer den ju också som neonbil. Alltså den så här lysande. För att den här är Testarossan. Summit Reward. Vart är den någonstans då? Summit Reward, kommer den senare eller? Här är den! Nej, den är här. Select. Purchase unavailable. 2.12, den här är ju upp, den här är ju moddad, ser ni, den är ju trimmad alltså. Den är helt sjuk, kolla, men det är ju, är det wide body på den? Det är ju, va? Test drive, vänta. Vad är det här? Åh oh, nej, va, kolla lamporna. Okej, okay, den är fet. Den är, åh oh, den. Den låter konstigt. Den är så här tyst men högljudd, eller? Den är så här lugn. Nej, den låter så här elektrisk, den låter så här framtid, eller hur? Det är så här susar det så här. Låter typ så, eller? Kolla till och sätan är ju pimpade. Hur ser det ut inuti? Wow! Okej, nej, det är bara 29 sekunder kvar. Alltså det här är ju typiska GTA Online-bilen. Folk glider runt med en sån här och så här apmask. Och sen så kastar stickerbombs på alla de ser. Vad heter masken? Pogo. Ni vet vilken jag menar alltså. Den här apan med cigarr i munnen. Exakt den. Alla där vid asfet. Den är brutal. Är det någon? Det är ingen rök på den. Så man vill sätta på den här V for Valentine-röken. Och ser ni att... Ja, kolla. Fälgen och däcken, de lyser ju verkligen. Wow. Men hur får man den här då? För den var inte i summiten, eller hur? Det var ingen summitpris. Ha. Okay, den var brutal alltså. All right. Vi kollar in summiten. Vad är det för grejer vi behöver göra? Summit Platinum på den här. Jag kommer inte ihåg vad det var för Platinum-pris. Det var någonting nice. Det var ingen bil vet i alla fall. Det är nästa vecka vi har bil. Okej, det är retro vibe tint. Jo, det är nice. Alltså, den är soft. Och sen så Legendary Parts Boosted till Demolition Derby. Okej, så vi behöver köpa mycket bilar den här veckan. Och sen Escapen då. En blå Escape. Är det båt då? Orange Grove. Så kolla. Jag tror det är båt, eller hur? Jag känner inte igen den här alltså. Det är båt alltså. Det är båt. Kör folk åt det här hållet eller vilket håll? Vilket håll ska vi satsa på? Vi testar bara att han höger här alltså. Du ser ut att det är många människor framme. Undrar om det här som är rätt håll. Okej, okay, let's go. Alltså jag är så glad för den här summiten. Vad nice vecka vi verkar ha. Alltså vi har ju fyra nya bilar. Vi har nya event. Det stod att det var något nytt Miami Ride Race. Eller Race också. Vet du vad det var? Miami Content var det. Det är flygplatsen. Vart är det någonstans? Nej. Men det verkar vara mycket nytt. Det verkar vara mycket nytt. Det är asoft. Jag är glad. Jag ser fram emot att kolla in allting. Känns också som att vi drar ett bra rekord på den här escapen, eller? Jag tror, ja, när jag kollar den kommer cykeln. Jag tror vi valde, nej, du skojar, hur ska man se den? Jag tror vi valde en rätt bra väg, alltså. Okej, nu krockade vi, ja, den där bryggan förstörde allt, alltså. 4000. Hur mycket blir det då? 1000 är objektivt, så kanske det är under 100 så jag tippar på. Någonstans där under 100. Ja, 70. Kan vi testa igen utan bryggan, alltså? Här kommer bryggan och det står en båt där också. Skojar du? Hur ska man, det är en båt och en brygga. Det är inte så, det är en brygga till här. Va? Nej, det kan inte vara den här vägen man ska ta. Aldrig i livet att det är den här vägen man ska ta då. Det där är för svårt. Det är, alltså sätter man det där, då är man sjuk i huvudet. Och sen båtar här med.
Nej, det är inte den här vägen man tar alltså. Jag ska testa åka åt andra hållet eller? Vi ska testa att köra en vänster framme. Jag tror aldrig i livet att det är den som man får en bra poäng på. Det måste vara någon annan väg. Det fanns så många håll man kan köra åt. Ska vi köra lite ramp där, kanske dumt. Jo, kolla här kommer ut till någon, var det en hamn eller? Det ser inte ut att vara havet va? Eller? Är det havet? Vi får se, något vattendrag är ute i alla fall. Kan vi... Är vi typ i Miami eller vad tror man? Jag tror vi är där, eller hur? Någonstans i Florida va? Kan vi testa? Jag tror att det är här vi ska köra. Det här är bara rakt. Ni såg i vägen innan. Hur mycket där båtar som helst att krocka in i här. Helt öppet. Ingenting att krocka in i. Jag sa det. Den här båtvägen kändes konstig. Det var för trångt alltså. För det var så här båtarna, bryggorna, allting. Okej, jag ser ett problem med den här vägen. Åh nej, det är... Okej, vad gör vi? Kan vi ta oss över här eller? Kan vi köra... Är det här ett slut va? Här tar det slut! Okej, 5000 meter där måste vara över 110. Jag vet inte, den var konstig där. Ja, konstig. Eller? Det där är 100. Ja, oh, wow, 114. Okej, då där vi... Jag vet inte, är vi nöjda med den? Är det någon som har någon 200 IQ-taktik på det i racet så droppa en kommentar alltså. Speedtrap. Såg ni att det var ett street race med Eldorado Bruffen? Okej, det är... Ja, det här ser ju drag race vänligt ut alltså. Det här är en drag race speedtrap från någonsin sett den. Okej, ska vi smocka fram vår discipline drag race där. Kör fram vår Corvette. Är det någonting jag vill ha så är Nitro Chemist till drag race bilar i summiten. Alltså det hade varit så skönt. Tänk bara så här, något så här guld reward om typ 2 veckor är bara så här, det är full Nitro Chemist set till drift eller drag race bilar. Det hade varit så nice. För vi har ju Nitro Chemist nu till Demolition Derby, vilket är soft. Jag tror vi fick ena halvan nu, eller hur? Visst gjorde vi, och sen så får vi andra halvan om typ 1-2 veckor. Så det är ändå nice, men det hade varit så soft med fullt kit alltså till drag race. Okej, 542, där var ingen vidare va? Så jag kör en till. Jag tror över 100 i alla fall tror jag. Ja, 107. Jag gillar att han glider in med Citroengen. Den rakaste sträckan i spelet. Han bara, det blir Citroeng. Det var så sjukt efter det här toppfartsvideon. Testa toppfarten på alla hypercars. Jag har aldrig i mitt liv blivit så ägd. Alltså så här hela dagen. Det regnade in bilder från er på typ så här Instagram och så här på DMs och sånt. Där ni bara, jag fick så här 595 km i timmen med Bugatti. Jag bara, jag fick 413. Jag hade ingen chans, jag vet inte hur det gjorde. Men någonting med när man tog nitron. Verkar som det avgör fett mycket. Om man tar nitron tidigare eller senare liksom. Så att ni var många som lyckades slå tiderna. 5000 till. Det där är fine alltså, det där är bra. Så det är skitkul, det är skitkul. Även fast jag grät lite inom bordet. Okej, vi har Eldorado Bruffen. Hur är den pimpad? Hur ser våran såna ut? Vi köpte ju den. Den hade så mycket mods, den bilen. Den hade så mycket mods. Och det var ju det spelas billigaste bil. Har vi trimmat den? Det är min fråga dock. Det undrar jag alltså. Eldorado Bruffen. En gammal rackare. 80-talare va? Det här, just det! vi gjorde Ghostbusters! Ajajaj, den är nice! Den är nice! Den här bilen var ju så brutal. Alltså, ser ni modsen vi har på den här, eller? Att den började från spelets billigaste bil till det här. Det var så här oväntat. Så här sjuk bil som man inte riktigt var beredd på. Okej, gud alltså. Gud. Okej, mycket event i Miami. Så vi ser, fick han sin nya street race. Ja, där är det. Miami Ride Street Race. Vehicle loaned. Undrar, får man den gratis då, eller? Är det därifrån man får den, tror ni? För vi lånar ju bilen Miami Ride. Har några till? Den där har vi inte kört. Jag kollar på alla som blinkar de vi inte har kört. Coral Gables Miami Harbor, den är. Nej, jag tror inte. För den här är en bild. Ser ni? Den har en bild. Jag undrar, alltså, tror ni man får... Det måste ju vara därifrån man får bilen, eller hur? Eller är det någon hobbygrej för att låsa upp bilen? För den gick inte att köpa. Den är inte i Summit än. Man kan köra den i det eventet, alltså. Jag vet inte. Det är en soft vecka. Alltså än så länge. Det är ju en 10 av 10 vecka för mig. Det är det. Det är en riktig 10 av 10 vecka. Eller 9 av 10. Det jag hade velat ha är typ så här något sjukt platinumpris. De borde ju satt den här Rad Edition som platinum. Alltså folk hade ju fyllt boostat flaskor. 10 000. Det hade varit sån mardröm alltså. Det hade varit sån mardröm om de hade gjort det. Vänta, jag kom på en grej.
Jag har ju inte på... Nej. Ajajaj, jag är ju inte på nitrodelar och sånt på våra grejer. Jag är ju på pengabonus på allt. Har vi kört... Åh, vänta, kolla, det är värsta looken. Åh, nej, det är ju 80-tals... Det är 80-tals look. Vänta, vänta, jag måste backa. Vi kan köra. För vi har ju satt på alla våra pilot points i... Nej, vad knas. Jag tänkte inte på det. Ooh, och vi fick så här bra poäng ändå utan pilot points. För kolla, allting är på rich. Sen är allting, vi har ingen nitrobonus och ingenting, alltså. För de här gör jättemycket. Så här, hur mycket snabbare nitron fylls på, allt sånt, alltså. Det blir så stor skillnad. Ja, men det kanske är en bra idé att de inte har... Wow, vad snyggt det är. Det kanske är en bra idé att de inte har den här Rad Edition som pelatade pris. Det hade blivit så knas. Det hade blivit så knas, alltså. Ja, oh, gud, jag vet inte ens tänka mig. Alltså, det hade varit många, många boostarflaskor som fyllts med tårar. Ja, oh, gud. Hallå, vi har fått en liten update också. Det börjar närma sig. Det börjar närma sig tills de är tillbaka i lager igen. Det känns askul. Jag fattar inte. Det var så sjukt hur snabbt att de slutade på slutet. Så att de är på väg snart. Alltså. Så fort jag vet mer så I'll keep you posted. Alltså. De är i alla fall på G. De är verkligen på G. Okej, 11% progression. Jag vet inte ifall jag gillar... Alltså, ser ni... Åh, va? Hallå, vart kom han ifrån? Nej, va? Nej, va? Nej, fanns det en genväg där? Nej. Var det någon som såg vart genvägen? Var den... Den är här! Vad är det? Vad är det här för race? Vad är det? Har vi kört det här racet förut? Eller är det här något nytt? Är det här Miami Ride, eller? Åh, oh, wow, nej, det här är nytt, va? Det här är nytt. Det här är helt brutalt. Eller har vi... Nej, jag tror jag känner inte igen det här racet alls. Alltså, vi har inte kört alla street racer i spelet heller för den delen, men det känns ju helt... Kolla, det är ju en väg här också, va? Alltså, vad är det som händer? All right, jag försöker... Aja, den här får man öva in, alltså. Den här får man öva in. Kolla vad fett det är med DeLorean som bara glider runt där. Verkligen så iconic car. Det, alltså, jag tror inte det är sån bil man ser i Sverige. Men jag har alltid trott att de är mer sällsynta än de är. Alltså, så här, de verkar inte vara helt ovanliga i Amerika. Alltså, det verkar vara så här typ ett gäng som ändå har dem. Alltså det är verkligen bilentusiaster. Men de verkar inte vara helt omöjliga att få tag på. Det är inte vad de kostar dock, men... Det är väldigt feta bilar. Sen de här dörrarna. Alltså sen den här baken med alla lampor. Jag gillar dem, jag gör det. Jag gillar inte så jättemycket färgtemat den här veckan. Alltså neonveckan tyckte jag hade bättre färger än det här. För sen att det bara så här, det är mycket rosa och sånt. Men det var inte... Det kunde varit bättre, känner jag. Visst hade det kunnat vara bättre, eller hur? Det är inget fel... Men det kunde ha varit bättre. Okej, jag gillar att allt är i Miami. Jag gillar att det är så här Florida, Miami, palmträd överallt. Den här neon retrowave-känslan. De har lyckats bra med det. De har lyckats väldigt bra med det. Och med bilvalet. Alltså den här Ferrari Testarossan liksom. Vad är det här för race? Vart är vi kör? Jag har sagt det förr och säger det igen. Det är brutalt. Det här är ju riktigt street race. Och vi kör i den här Ghostbusters-bilen. Känns lite fel, va? Det känns lite fel på att det här ligger. Hallå, just det, vi måste göra det. Vi måste dra tillbaka till sammeten sen och kolla in neonet. Eller vet du, nitron. Nej, tire smoker. Alltså, jag blandar ihop det hela tiden. Min hjärna lyckas alltid säga neon till nitro och nitro till neon. Och vad jag sa till tire smoke. Vi måste skaffa den. Den här V for Valentine med de här galna typ lysbågarna. Hallå, kommer vi till... Nu har vi kört ett varv nu, eller? 59%. Jag tror vi har gjort det. För jag tänker, för vi kommer här. Det är det här... Här är en vägen. Ah, okej. Okay. Den där, glöm inte bort den. Alltså, den var brutal, var den. Och sen de här ramperna. Alltså, den racet är asnice. Jag gillar det. Det är riktigt bra. Jag försöker tänka vilka bilar som den här, Tire Smoker ser bra ut. Med de här V for Valentine. Jag vet inte vilka våra bilar som ska vara nice med den. Så någon hypercar? Säkert någon som kommer på någon. Har vi någon sån här sjuk bil som skulle passa bra till? Hur mycket poäng är det här? 115. Det var ett långt race. 4.37. Så att alltså så här, ska man jaga bra tider på den här? Det är många misstag man kan göra. Så lätt race att krocka in en liten vägg på eller fastna på något. Alltså. Så den var knepig. Men bra event. Men jag försöker tänka, vad för bilar har vi? Har vi några sådana här nitro-neon-bilar? Alltså Kawasaki, men det är motorcykel. Man vill hellre ha det på en bil. Så vi bara testa smockar på en av våra körningsägg eller något. Du kör det för att ha någon sån här snygg typ svart. Har vi bara någon schysst svart bil så bara smockar på den. Tror du så passar. Okej, låt oss se. 50 000 var det, eller hur? Vi har 490 crew credits kvar så att det är... Alltså i den här takten så håller en vecka till kanske. Vi får hoppas att vi släpper lite sämre grejer för...
Så vi kollar vilken bil vi ska köra. För våra crew credits skull alltså. Okej, någon, man vill ju ha det på hypercaren då. Ska vi köra det på... Försöker tänka, har vi någon svart hypercar? Jo. Porsche, nej. Så kör Ageran då. Vi kör Ageran så sätter vi på den på den. Jag tror den är gul, men vi kan bara måla om den svart. Kör, vi ser det så här. Måla om den svart. Och så på nya tiren. Customize. Den här bilen är snygg, men vi har inte kört den på länge. Jag tror jag tröttnat lite på att den är gul. Alltså jag tror det kan vara det. Kanske behöver en liten nya mods på den. Här, smoke. Vart är den? Där. Den ser brutal ut. Och sen så testar vi nya nitron också. Purple nitro. Den såg sjuk ut, eller hur? Den har riktigt snygg nya lila nitron. Okej, okay, är vi... Åh, oh, wow, jag blev så förvirrad. Jag bara, va? Här har jag köpt den där RS5 soft. Så vi kollar nitron först. Vi testar nitron först, okej? Okay? Jag vill inte få någon sladd där, så jag håller lugnt. Åh, oh, wow! Åh, oh, den är typ blå! Wow! Nej, det här är sån nitro som passar alla bilar. Den här nitron passar ju på riktigt alla bilar, eller hur? För man kan ha det till vilken färg som helst och det ser så bra ut. Kanske lite gult, men annars. Är vi redo för... Wow! Ja, oh, eller? Wow! Nej, jag inte säger... Eller? Jag vet inte. Är den så nice? Jag är inte säker. Jo. Den var lite sjuk. Den var lite så här, man bara, vad är det som händer? Vad är det jag tittar på? Den var inte som jag trodde den skulle vara. Den var inte alls som jag trodde den skulle vara. Den var ju mycket mer effekt. Men den är snygg. Alltså fatta att vara så här level 2 och så bara ser man någon glida förbi en kolsvart körningsseger och bara dra en sån här sladd. Alltså man hade ju bara, vad är det här för spel? Alltså det hade varit den känslan ju. Det är verkligen den känslan. Det ser helt sjukt ut. Jag tittar och tittar på alltså. Mina vänner, vi har en fet vecka framför oss. Det kommer bli mycket The Crew 2 så jag säger. Så kommer på att vi laddar upp det varje dag. Så att oavsett om det har varit en dålig vecka, det har ändå varit Crew 2 varje dag. Så att det är nice att det är riktigt bra grejer. Jag ser fett mycket fram emot det. Det är så mycket kul att göra och så mycket kul att kolla in. Tills nästa avsnitt och ta hand om er. Och vi syns och hörs imorgon klockan 14:00 igen. Alltså som alltid. Tills dess, ha det bra. Ciao.